Ja, här sitter jag i soffan med läraren och föreläsaren Lennart Hjelm. Mm. Vi sågs i köket här för en stund sedan. För er som inte såg då så fick Lennart ge ett litet prov på sin förmåga att läsa tankar. Och jag fick också en utmaning då att jag skulle skriva ett namn här i. Så det gjorde jag. Ja. Här har jag skrivit ett namn. Och nu ska du se om du kan lista ut vad jag har skrivit för namn. Ja. Mm. Ska vi börja med det? Ja, vi kör det direkt. Ja, vi kör direkt. Instruktionen var alltså då så här. Ja. Att du ska tänka på en person som betyder någonting för dig. Ja. Vem som helst. Och jag vänder mig bort så jag inte kan se, så kan du visa kameran. Så kan jag visa kameran här. Är det okej? Okay? Så, det är klart så. Ja. Och jag var utanför studion och säger, jag har inte rört något. Du har inte rört något, du har inte sett något. Och vi har inte kommit överens om någonting att du ska se. Nej. Nej. Då hade det inte varit något kul. Nej. Då vill jag att du använder din fantasi. Och du måste hjälpa mig. Om du inte hjälper mig, då kommer det inte gå bra. Då blir jag ledsen och du blir ledsna. Mm. Och hela svenska folket blir ledsna. Och det blir väldigt dåligt tur. Ja. Ja, så ska vi inte så försök hjälpa mig. Ja. Om du gör så här, att du tänker, gör en bild utav den här personen mitt mellan oss. Mm. En stor bild, så stor som möjligt utav den här personen mitt mellan oss. Mm. Och så gör så att du använder din fantasi och tänker namnet skrivet mitt mellan oss med versaler. Mm. Och så kommer jag prata nu och du ska inte säga någonting. Mm. Om du tänker namnet igen och så tänker du hur det stavas. Och jag pratar bara A, B, C, D, E, F, G, H. A, B, C... Ja, okej, jag kör. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O, Ä, Ö. Du var väldigt svår att läsa av förut. Mm. Nu hoppas jag ska gå lättare. Du tänker på en av honkön, det är jag säker på. Det är jag 100% säker på. Det är inte ofta jag är 100% säker, men nu är jag 100% säker på det. Det är alltså ingen kille i någon ålder, utan en tjej. Jag ska inte svara. Nej, du behöver inte svara. Nej. Mm. Det är en tjej, för det vet jag. Och den här tjejen är inte nyfödd, ingen bebis. Det är en som är lite grann äldre. Och det börjar på bokstaven A. Ja, det är jag säker på nu. Det börjar på bokstaven A. Om du gör så här. Mm. Om du tänker namnet skrivet igen. Mm. Och så gör det lättare för mig. Om du tänker den färg, versaler. Låt bokstäverna gå upp i luften. Sen ner mitt emellan oss. Mm. Jag brukar säga så här. När jag retar min fru, jag brukar reta henne ganska ofta, tycker hon, inte jag. Mm. Jag brukar säga min riktiga familj, och det är min mamma och pappa och mina syskon och sånt där. Och då säger hon, det är inte du, de som är din riktiga familj, det är ju jag och mina barn och så här. Mm. Kan det här vara någon som tillhör din riktiga familj, alltså någon av dina syskon eller mamma eller pappa? Nu måste du svara. Nej. Gör inte. Nej. Anna. Ja. Anna. Anna, ja. Bra. Bra. Tack så mycket. Det är en vän. Det är en vän. Det är en av mina nära vänner. Och ingen bebis, hoppas jag. Hon är ingen bebis, nej. Nej, vad bra. Det är en tack så mycket. Mogen kvinna. Här har jag skrivit. Vad bra. Tack så mycket. Fantastiskt. Hur jobbar